Nu har vi till exempel varit och träffat ett väldigt intressant projekt som handlar om att försöka få kvinnliga somalier att bli företagare. Jag är däremot rätt bekymrad över ett Europa som mer och mer stänger sig, där Sverige faktiskt sticker ut. Och det var alla anledningar att vara stolt över. Det där är den första frågan som jag brukar fundera på när jag funderar just på integration och öppenhet. Vi ska fortsätta vara öppna mot omvärlden. Sverige blir lite mer spännande tack vare att vi har fått invandring från andra länder. Jag tänkte fråga, Hilly, vi missar ju det här med instegsjobben, tänkte jag. Som jag förstår här idag, att kommer en ny invandrare hit och kan man få 75% av lönen betald i 2 år. Är det någon ni tänker ha kvar på samma nivå, eller har ni tänkt öka kanske till 80% i 3 år? Då kanske det är fler arbetsgivare som kan tänka sig att vilja offra sig. För att just när du säger absolut, därför att det är så här, fler som kan offra sig, liksom det måste vi tänka bort. Utan tvärtom. De arbetsgivare som anställer personer måste se att det är en vinna-vinna situation. Att det är liksom inte att man offrar sig. Det tror jag är jätteviktigt. Instegsjobben fungerar ju bra, och just nu ser vi inte över att förändra subventionsgraden.